David Lingmöt, vad säger du efter din första OS-start? Ja, det har varit en grymt häftig vecka. Många upplevelser som man får ta med sig härifrån. Både på och utanför golfbanan. Ja, jag fick vara med där i den sista gruppen idag och hade chansen att jaga en medalj själv. Men till slut blev det ju ganska långt bak ifrån. Matt Kuchar spelade grymt bra idag och jag hade behövt ett gäng mer birdies för att ha en chans. Men jag är rätt glad ändå hur jag hanterar mig själv under de två sista dagarna. Hade bra attityd och puttarna ville inte i helt enkelt, så är det ibland. Ni spelar många rätt så häftiga tävlingar på PGA-touren. Vad är det som är speciellt att spela här? Ja, men OS, det är ju en helt annan tillställning. Alltså, alla de här idrottarna från runt om i världen. Och, man får så mycket nya intryck. Och, det är bara en häftig vecka att få vara med om. Ett litet break i vardagen som känns uppfriskande. Liksom. Och sen att få kalla sig själv en olympier. Det var ju någonting man inte trodde man skulle få chansen när man växte upp som en golfspelare. Liksom, och drömt om att spela tourtävlingar och majors och allt möjligt. Men OS var liksom aldrig på tapeten. Så att nu ha fått uppleva ett OS är fantastiskt. Och får jag chansen igen så tar jag den gärna. För Sverige så blir det faktiskt en medalj. Vad säger de killen som står bredvid det? Ja, Henrik, han har haft en fantastisk sommar och det kunde man se på honom innan OS till och med, att hans självförtroende är väldigt bra och han har spelat fantastiskt golf denna veckan. Jag vet att han säkert är besviken över att det inte blev guld, men som han nyss sa, jag snackade med honom lite, på vanliga tävlingar är det bara en som vinner, men här är det nästan så att det känns som att det är tre vinnare om man får ta med sig en medalj hem, så jag tror han är rätt nöjd med sin silver ändå. Är du lite svensk supporter på slutet här när han inför 18:e hålet? Jag är alltid svensk supporter. Självklart vill jag vinna själv och ta medalj själv, men jag är alltid svensk supporter. Jag är glad att se Henrik spela så bra. Tack.